välkomna tillbaka till min kanal. Idag Jocelyn Lopez är här igen med en ny energi. Och idag måndagen den 27 augusti. Gör det där. Klockan är 13:15. Och idag blir det en ny video för en ny haul. Ny haul är chicken. Och jag älskar deras märke för att de har en jättebra kläderna och så jag älskar deras som sagt hela sortimentet. Som att hösten är här och snart är det vinter igen. Men det är skönt. Jag älskar det här vädret. Jag vill inte ha det för varmt. Jag vill ha lagom 24 grader, 25 kanske. Jag är så van med det, men jag älskar Sverige och jag lever här så gott som med min familj. Så yes. Jag tror vi behöver egentligen så skulle jag handla för höstläder, men tyvärr så tog jag rea igen, men nästa gång så blir det säkert det. Jag tänkte för att jag har så mycket ganska för höstkläder så jag behöver inte köpa nya. Hi, my name is Jocelyn Lopez and welcome back to my YouTube channel. Today's video is going to be a new haul. And that is from Chiquelle. This is a Swedish brand and I used to I haven't started to work yet because I have 2 weeks off from my vacation and tomorrow I'm going to work again, but I'm going to work I think from the afternoon to from 16 to 11 a.m. in the night, and it's my first time, so we'll see. Yeah, I think I can manage that. Yeah, I think we should start. Jag tror vi behöver öppna den här. More scissors or something. I just need to open it. So, yes. Yeah. So I brought some jeans. This is size 36. I think I will show you how it looks like. So this is the first jeans I brought. This is size 36 and it's very, very slim fitted. So if you see like that in the back, like it's very, very beautiful. I didn't expect that it was so fine. Yeah. So they have a jeansen och jeansen var väldigt slim fitted som jag sa. Men det var väldigt formig alltså. Gud, alltså är det här storlek också? Jag kommer nog visa det. Så ser det ut, ja. The next jeans are also kind of fitted, but it's a bootcut. It's very fitted as you see here. And these mini skirt jeans. And this is very cute and also beautiful. There's a hole here, oh my god. So this is my second jeans, mini skirt jeans. And yeah. So just det, det här är ganska svårt att stänga knapparna för att jag tog det nya. Jag har jättesvårt att stänga den eller så. Så var det i alla fall, och det är några hål här, de är jättesnygga alltså. Jag har inte förväntat mig att det ska vara så här snyggt, men jag älskar det. Thumbs up for this, yes, I loved it. Gorgeous. Mama. And the last is this, I love this, oh my god, did you know how long did I wait for this dress? And I brought it on sale. This is very gorgeous. Oh my god, this is the best dress ever. Yeah, what you see here? Som ni ser här, den här klänningen har jag väntat ganska länge på att det ska bli rea. Och jag fick köpa den på bra pris i alla fall. 150 kronor. Fattar ni hur billigt det är? Och den här klänningen har så bra
kvalitet, alltså material. Ja, som ni ser. Det är jättefint. Oh my god, jag älskar det här. Did you like this? Yeah. Yes, say yes for these. Yes, that was my haul today, and I hope you enjoy to watch my old videos almost every day. I'm trying to upload it every day, and please don't forget to subscribe, follow me at Instagram at Jocelyn Lopez's, and likes me, comments, and yeah, that's it. So I hope you enjoy. Till next time, see you then. Goodbye! Det är bra, och vi ses igen nästa gång. Så ha det så bra, hej då!